Jajamensan, god jul på er allesammans, ni som tittar på denna julkalender. Och idag är det den 22 december. Och vad händer den 22 december? Ja, vad händer då? Kan undra om ni kan gissa vad som händer den andra, eller 22 december på den här kanalen. Jo, jag fyller faktiskt år, ska jag tala om för er. Så, då tänkte vi göra så där. Grattis Martin. Men alltså, jag fyller inte år nu, men när det blir 22 december, när ni kollar på den här, då fyller jag år. Så varför inte bjuda på den här låten innan ni ska få se dagens avsnitt under lucka 22. Och under lucka 22 då kommer Farming Simulator 19 som ni ska få kika på. Men nu tänkte jag bjuda på den här låten innan Farming Simulator 19 kommer. Jajamensan, hjärtligt välkomna till dagens avsnitt av Farming Simulator 19 här på min YouTube-kanal. Du som är ny och sitter och kollar på kanalen, du kan klicka på premium-knappen och sen så följer du mig på min kanal. Och glöm inte att klicka på ringklockan för då kan du se vad som händer här på kanalen och vad som dyker upp. Kan vi nå över 200 följare här på kanalen, då blir jag jätteglad att vi kan nå det målet. Men det hoppas jag att vi kan ta och göra. Och glöm inte att lämna en kommentar, du som är ny här på kanalen. Men nu så tänkte jag att vi ska se vad vi ska hitta på detta avsnitt, så haka på. Och vi ska se, vad hade vi och göra? Jag gjorde ju någonting på. Just det, jag höll ju på en åker. Vad skulle jag hitta på den då, sa jag. Var det potatis kanske, eller? Ja, men det kanske det var. Det var nog...
det var nog potatis jag pratade om på den åkern. Så gjorde jag då. Ja, vi fixar potatis på den där åken. Då ska vi bara åka och hämta en traktor. Och de här äggen, det ska jag behövt att lasta om.
Nu ska vi se.
Då ska vi se. Var fanns den att få ta på? Och så får jag leva ner den där. Thank you.
vara klar med den här åkern. Så, då ska vi tvätta utav den här. Så. Så det är jag. Då var det klart.
Jajamensan, det bör få vara allt för denna gång. Ja just det, vi ska komma ihåg att spara den här också. Ska komma ihåg att göra också. Save game. Save game. Så. Jajamensan, det var allting som jag hade tänkt att erbjuda för idag. Men tycker du om den här videon som du satt och såg på? Ja men då mina vänner, då trycker ni upp en tumme. Och tycker ni inte om den här videon? Ja men då trycker du ner en tumme. Och vill du leta upp mig på Instagram och följa mig på Instagram? Ja men då letar du upp mig där och sen så följer du mig där på Instagram. Men nu gott folk, så tänkte jag ta och tacka för mig och sen så ses vi och sen på återseende. Boom yeah!